Du har gjort en förändring sen sist. Ja, jag har gjort en förändring. Portföljen har gått bra sen sist. Mm. Det är ju 2 månader sedan vi gjorde en förändring senast. Mm. Alla bolag på plus, eller fonder på plus. Inte så konstigt. Börsen har gått bra. Vilka har gått bäst då? Det är Nordamerika, såklart, vill jag på att säga. Mm. Sverige har ju också gått bra. Vi har en nordisk fond som har gått bra. Amerikanska småbolag har gått väldigt bra. Mm. Det är även dollarförstärkning kanske har bidragit. Ja, visst är det så. Ingves bidrar även här, som jag brukar säga. Mm. Vad skönt. Ja, men så är det. Men det blev ändå ett fondbyte. Jag plockade in en europeisk fond faktiskt. Okay. Kan kännas lite sådär. Man höjer lite på ögonbrynen. Mm. Vad är skälet till att du valde Europa den här gången? USA har ju gått väldigt bra. Nu är vi lite där. Jag pratar amerikanska småbolag. Det har ju gått galet bra. Nu är det inte den fonden jag plockat ut nu. Men de har ju, det tror jag många har missat. Småbolagsindex har ju tagit rekordnoteringar under hela året. Medan storbolagsindex och S&P 500 har ju kommit nu i augusti igen tillbaka till nivåerna från januari. Då. Mm. Men jag har viktat upp lite Europa faktiskt. Inte haft Europa på ganska länge nu. Tagit upp det. Det bara blir billigt. P under 14 nu liksom på nästa års vinster. Känns låter lite ju väldigt billigt. Ja, jag tycker att det är väldigt, ja, visst är det så. Och jag har hittat en förvaltare som har varit jätteduktig på att hitta teman och trender då, som har varit tidig på e-handeln, digitaliseringstrenden och så, och försökt att hitta vinnarna där. Mm. Och gjort det väldigt bra då, historiskt under de här senaste 11 åren. Mm. Väldigt bra. Berätta. Han har ju faktiskt med en av dina favoritaktier som jag vet. Tyska Wirecard. Just det. Som du kan mer om än vad jag kan. Det är en sån typisk aktie som de plockade in i fonden för över 10 år sedan. Ja, visst. Det är snart ett DAX 30-bolag, läste jag. Det är snart. Kommer ersätta Commerzbank. Ja. Och det är faktiskt jätteintressant att säga det här, för det visar hur stort det har blivit. Jag tittar bara i fonden. Det är fondens största innehav nu. Mm. Kom in för 11 år sedan. Mm. Var långt ifrån fondens största innehav. Man ser vad det gör när det är såna bolag som genererar. Mm. Jag vet, du vet bättre än mig, men vi snackar ju ett par 1000% under de här åren. Ja, säkert. Jag har inte exakt hur. Nej, men det är typiskt som bolag då, som gynnas av digitalisering, betalningslösningar, internethandel, e-handel som växer, har växer och knakar och fortsätter att växa så det knakar. Mm. Så lite där, det är en förvaltare som har bra näsa att hitta bolag som spännande, lite framtidsbolag och sådär. Lite hitta trenderna helt enkelt. Hitta trenderna. Mm. Vad är det mer för aktier då? Vi hittar ju faktiskt även, de har varit inne länge i Novo Nordisk. Den har ju gått tydligt i år då, men den har haft några år som man har haft lite sämre historiskt, har det ju gått en väldigt bra aktie. Vi hittar ju även Carnival. Kryssningsaktier. Jag vet att du även har skrivit om kryssningsaktier, doppat tårna lite där då. Mm. Det är ju en bransch som också har gått väldigt bra. Den växer ju väldigt bra också. Växer väldigt bra. Folk reser mer och mer. Vi blir äldre och vi satsar på ganska bra resor och så. Så där fångar man väl också upp en trend med en lite mer åldrande befolkning och kanske även lite mer att vi har mer pengar än någonsin också. Mm. Så är det ju. Jag har Morgan Stanley Global Opportunity. Mm. En gammal favorit. Så vi har haft köp på länge på placera. En väldigt bra förvaltare som har förvaltat fonden sedan 2010. Gjort det outstanding bra. Fokus på tillväxtbolag även där. Fonden har tagit lite stryk under sommaren faktiskt. Ett av de större innehaven är Facebook. Okay. Rapporten nådde inte upp till förväntningarna riktigt. Och de ska ändra lite. Ja, den föll lite. Men jag har kommit tillbaka nu i augusti igen faktiskt. Men det är en bra aktivt förvaltad global fond. Mm. Men är den huvudvikten i USA eller amerikanska aktier? Ja, men det, USA är ju 60% globalt. Så det, visst är det så. Det är ganska tech-orienterad tillväxt-tilt. Men en förvaltare som har bra näsa och hitta bra spännande bolag som överavkastar. Vad är det mer då? Vi har Handelsbanken. Amerikas småbolag, men, ja, precis som det låter. Amerikanska små och medelstora bolag investerar ni. Även den investerar efter väldigt långsiktiga trender. Mm. Lite som vi pratade om i Jupiter, de här digitaliseringstrend. Äldre. Vi blir äldre, precis. Utbildning blir viktigare, utbildningsaktier och sånt här. Men långsiktiga trender som man försöker hitta de bästa aktierna efter. Och sen har vi ytterligare faktiskt en handelsbanksfond, det är deras nordiska småbolagsfond. Mm. Vad är det som utmärker den då?
den, vad som utmärker den egentligen, där är inga teman direkt som man investerar, utan det är klassisk stockpicking. Mm. Hitta bästa liksom inom varje sektor. Och den har väldigt många innehav också. Så det blir lite unikt med den fonden. Mm. Av uppåt 100 innehav. Har gått väldigt bra över väldigt lång tid. Väldigt erfaren förvaltare som har varit med länge där. Och sen den sista fonden som vi har då, i de här högriskfonderna. De fonderna, alltså rena aktiefonder så att rena, säga. Precis, som har stort aktiefokus då. Mm. Är ju Swedbank. Robush, deras ny teknik då. Som har gått otroligt bra. Ja, den har ju gått jättebra. Det är väldigt, två väldigt duktiga förvaltare som har haft väldigt bra näsa för att hitta de här just innovativa, innovativa bolag inom teknik och bioteknik och så då. Mm. Fonden har gått ut 30% i år igen. Den har gjort under flera års tid och haft en enormt bra avkastning då. Mm. Så det är vad vi erbjuder inom högrisk... segmentet då. Om man tror på en lite mer stökig höst här då, ja, vad kan man då välja? Ja, då har vi faktiskt tre stycken blandfonder då, där man då blandar. Man har en aktiedel och sen har man även en viss räntedel då, som kan vara företagsobligationer eller olika certifikat eller preferensaktier och sånt då. Där har jag tre stycken. En är en indexbaserad då, Swedbank Robur, även här då. De har en väldigt billig indexblandfond som följer index då, både på räntesidan och på aktiesidan. Mm. Och sen har jag, vad heter det, Carnegie strategifond. Mm. Klassisk aktiv förvaltning. Här är mer värdeförvaltning i den här. John har lång erfarenhet, han har förvaltat fonden väldigt länge. Väldigt duktig värdeförvaltare. Mm. Har inte gått superbra sista året, men nu har de fått upp farten över sommaren. Erfaren förvaltare, väldigt stabila och bra bolag. Och är duktig också med räntedelen då, där de pratar ihop sig. Men Carnegie är ju väldigt duktiga på corporate bond-sidan då, så det är väldigt bra förvaltning. Den sista fonden är Sensor Sverige Select. Duktiga förvaltare även här då. De är ju väldigt, där är man väldigt aktiv med räntor kontra aktiebenet och har varit duktiga historiskt på att fånga upp lite de här marknaderna. Nu kanske börsen går ner i en lite lugnare fas, lite det du pratar lite om då. Så där har man historiskt då kunnat ta lite, få lite extra avkastning då, genom att de har varit duktiga på det här. Parera nedgångar. Och det är ofta där man, den kritiken som man får när man riktar kritik mot blandfonder, just att det här kan du göra själv. Liksom. Mm. Du kan köpa en billig indexfond på aktiesidan, eller även en gratisfond finns det ju. Och sen kan du köpa en billig indexräntefond. Men det svåra blir ju liksom att göra fördelningen själv och känna av att ja, nu kanske jag ska övervikta räntor eller aktiebenet och sådär. Får man här. Om man tror på en kraschbetonad höst då? Ja, och du mer bara vill bevara kapitalet eller liksom bara nu ska det liksom bevaras det kapitalet jag byggt upp. Då har vi ju en klassiker, Spiltan Räntor från Sverige. Ja. Varit med väldigt länge, placerar i räntepapper. Mm. Då får du inte så mycket avkastning idag. Nej, det är en av de räntefonderna som nästan har lägst risk också om man tittar då, just i den fondkategoritypen då. Leverera. Det har faktiskt gått bra nu i år när några räntefonder har haft det lite tuffare så här nu när. Den är bra. Det är bevara kapitalet som gäller. Den sista fonden är ju Atlant Stability. Det är ju en lågrisk hedgefond. Nu blir många rädda när man säger hedgefond och så där, kanske känner att det här är mycket risk, men här är väldigt lite risk. De har ju ett litet annat investeringsmandat och det är ju lite bredare, så man kan, där kan man ju även tjäna pengar på om räntorna går upp och sådär då, genom att man kan kombinera ihop portföljen lite annorlunda och så man har lite friare. Okay. Ger också några punkter. Den ska väl ge några punkter i månaden liksom. Det är ju inga... Här är ju mer att bevara kapitalet liksom, och bevara din köpkraft eller investeringskraft, hur man ska se det då. Så det finns lite för alla på listan.